Hejsan. Hej, Nu hade vi tänkt ha en liten pratstund om filmer vi har gjort och kommande filmer som är inbokade kanske. precis. Så vi har ju några filmer som vi tänkte ta efter nyår. Det är inomhusställen, så det kan vi filma. För där är det varmt. Det är värme. Och en har en gammal skola, så den är lite större. Det blir intressant. Och så har vi filmer sen i somras. För vi filmar ganska mycket på sommaren. Vi är ute nästan jättemycket, för det är så roligt också. Men ja, vi har väl. Det är väl sex filmer vi har. Ja, något sånt. Och en som kommer snart, det är faktiskt på den. Det är en vinterfilm vi har att lägga ut. Ja, men det var ju inte så kallt den dagen. Det var. Men det regnade ju. Ja, det regnade. Så det gick att vara ute ett tag i alla fall. Det vart inte en lång stund i regnet. Vi har lite filmer till sommaren som vi kan filma. Vi har en liten lista. En godislista kan man säga. Gott och blandat. Det blir roligt, för vi har några spännande ställen där som vi kan filma på. Men det blir till sommaren, för det är sådana där, det är ingen värme, eller det är utomhus. Mycket sådana där ställen. Så det blir kul. Förra veckan var vi och filmade. Ett spännande ställe, stor lokal. Det var flera våningar. Och det var värme där också, så vi kunde vara där i godan ro. Vi hade hela huset för oss själva. Så det var spännande. Så att det blir en ganska lång film, tror jag. Får se. Vi håller på med den nu. Jo. Vi får se om det då blir en lång film eller om vi kortar av den till två filmer. Ja, vi får se hur lång den blir. För att vi vill ju ha filmerna lite kortare, vi. Faktiskt. Vi har jobbat så. Jo. Det var väl det vi hade. Eller har du någonting annat? Nej, inte speciellt. Men då får vi tacka för att ni tittar. Och så ska ni gå och titta på hennes kanal. För att hon heter Moonlight Spirits. Och vi filmar alltid tillsammans. För att det är roligt. Och vi har alltid roligt när vi är ute. Som vanligt. Som sig bör. Ja, precis. Man ska ha roligt. Även om det är ganska seriöst. Det vi håller på med. Vi försöker få fram lite, ja, bevis på att det finns mer än oss här. Och ja, så är det. Men vi får tacka för att ni tittar på filmerna. Det är roligt. Så det blir jätteroligt om ni prenumererar också. Det är ju så kul att man ser att det kommer folk som tycker om det man gör. Jo, det uppskattas. Verkligen. Men då vill jag önska bara god jul Ja, god jul. till er allihopa. Och ett riktigt gott nytt år. Ja, precis. Gott nytt år. Och tack så hjärtligt för allting, för att ni tittar. Tack så mycket. Tack, tack.